Du lyssnar på dekonstruktiv kritik. Jag heter Aron Flam. Avsnittet gästas av den före detta socialdemokratiska politikern Maria Hind-alias. Förra gången hon gästade dekonstruktiv kritik hade hon just engagerat sig mot hedersförtryck inom Socialdemokraterna. Nu har hon lämnat partiet. Jag försöker desperat få ur Maria vad det var som hände. Men först vill jag tacka dig som stödjer dekonstruktiv kritik, oavsett om det är via Paypal, Patreon, Bitcoin eller Swish 0768 94 37 37. Swish 0768 94 37 37. Ditt bidrag gör att jag kan fortsätta. Älskade Public Service, boken jag har skrivit tillsammans med Jens Ganman, finns nu att förbeställa. Och över 3000 exemplar har beställts. Det är helt fantastiskt att det har sålts 3000 exemplar innan boken ens finns i handen. Stort tack till dig som förhandsbeställt ett exemplar. De flesta böcker av den här typen säljer inte mer än några tusen exemplar under hela sin livscykel. så... Boken går till tryck torsdagen den 31 mars och om allt går väl bör du ha den i handen första veckan i maj. Återigen stort tack till dig som stödjer dekonstruktiv kritik. Om du ännu inte stöder DK kan du göra det via Patreon, Paypal, Bitcoin eller Swish 0768-943737. Swiss 0768-943737. Du som stödjer mig kan också njuta av mig på Youtube. Förutom min egen kanal gästade jag Hur kan vi? För att tala med Navid Modiri om den mycket uppskattade reaktionsvideon med Bianca Kronlöv och David Eberhardt. Jag gör mitt bästa för att förklara mig, så titta gärna på det. Maria hinde alias har gästat Dekonstruktiv kritik en gång tidigare. I ett avsnitt som publicerades den 6 juni 2019. Jag rekommenderar dig verkligen att lyssna på det avsnittet om du inte har gjort det. Länk finns i vanlig ordning i beskrivningen av det här avsnittet på hemsidan aronflam.com. Och länk dit finner du i beskrivningen av det här avsnittet oavsett vilken plattform du lyssnar på. Då presenterade jag Maria som, citat, socialdemokratisk politiker som jobbar med hedersförtryck. Utan att spoila allt för mycket är Maria Hindalias emot hedersförtryck. Frågan som då uppstår är, varför är hon då med i Socialdemokraterna? Slutcitat. Nu är hon inte det längre. 2019 förklarade Maria att hon var socialdemokrat för att hon tror på frihet, jämlikhet i alla led och solidaritet. Frågan som uppstår denna gång är varför lämnar hon socialdemokratin? Njut! Hjärtligt välkommen tillbaka till dekonstruktiv kritik ska du vara Maria Hindalias? Tack snälla! Hur har du haft det på sistone? Eh, <laughs> bra! Bra. Det var några år sedan du var här mm. och då hade du just börjat jobba med och inom Socialdemokraterna mot hedersvåld. Ja. Och jag vill minnas att jag var försiktigt skeptisk. Ja, ja. Kan man lugnt säga. det kan man lugnt säga. Uh, jag lyssnade igenom avsnittet innan du kom hit mm. och uh, jag var inne på min andra genomlyssning. Och jag kan verkligen rekommendera lyssnaren att ta paus i den här mm. uh, intervjun och uh, gå tillbaka och lyssna på det avsnittet först. Mm. Eller? Ja, absolut. Den var ju, alltså mitt samtal hos dig då var ju början på det hela. Det var ju precis när jag hade gått tillbaka, kommit igång, startat liksom S-föreningen och sen kom jag och hade det där samtalet med dig. Det mm. blir väl bra att avsluta det kapitlet med ett samtal hos dig, tänker jag. Ja, så du har alltså nu bestämt dig för att lämna Socialdemokraterna? Ja. Och det är för att? Alla som har ställt frågan till mig tror att det finns ett, ett svar på det. Det är på grund av det här eller det är det här. Eller det finns inget enkelt svar. Det finns inte ett svar på det. Det är en historia på fyra år där det finns olika saker som har hänt gång på gång på gång på gång som har gjort att jag till slut har landat i att jag behöver inse, finns det inte ett förtroende från det partiet mot mig som person? för vad jag står för, för vad jag driver för frågor. Då tänker inte jag hålla kvar vid någonting som inte vill ha mig. Så det är olika saker som har resulterat att jag till slut har bestämt att nu, nu får det vara bra. Ja, det, du var, det jag var orolig för när du var här senast, det var att de skulle använda dig som ett alibi och sen kapa din kamp och kunna lyfta upp den som en fana som säger att ja men vi gör någonting åt hedersvåld samtidigt som de förhindrar dig i ditt arbete och därför lyckas liksom gömma undan debatten. Så att säga. kan finnas en poäng i det. Den, ah. an den andra saken mm. jag undrar när du pratar, det är, eh, för du säger att det inte finns en enkel sak, men eh, Susanna har ju just bytt partiledare också. Mm. Och Jag minns ju att Stefan Löfven, han sa ju till dig att oavsett hur många inom partiet som mm. kallar dig saker mm. eller är elaka mot dig. Eller mm. sådär. Strunta i det, för mm. du har partiets fulla förtroende. Vi står bakom dig, Maria. Mm, jag har försökt i fyra år förstå hur liksom, man har stått bakom mig. Berätta. <laughs> <laughs> det är klart, han sa sådär till mig, och det sa han liksom face to face till mig. Så att, och det tog jag han på orden. Och jag tror, jag tror verkligen att han var genuin när han sa det. Jag tror inte han sa det bara för att göra sig till, eller liksom visa att, jo men vi står bakom dig, och sen så skiter han i mig när han går därifrån. Utan jag tror faktiskt att han var genuin i det. Problemet är ju inte vad han jag säger. Du ska inte tala illa om de döda. Han är inte död. Han är död för mig. Han är inte död, vad fan Aron. De? Förlåt. Han... Det är lugnt. Men efter det, du vet, jag var... Jag skulle vilja säga såhär, jag har inte de här senaste fyra åren i de politiska sakfrågorna som jag har drivit velat säga att jag har varit naiv. För jag tror inte att jag har varit det. För att sakerna jag har lyft upp som jag har arbetat med, de har ju också landat i eh, hur verkligheten ser ut, på ett eller annat sätt. Men jag skulle vilja säga att gå tillbaka till Socialdemokraterna efter en paus på nästan sju, åtta år. För Jag gick ju med i SSU när jag var 15, så jag är väldigt gammal i partiet. Mm. Eh, och hoppade av när jag var ungefär 24. Det var ju på grund av min familjesituation, så det var inte för att jag ville hoppa av. För att sen gå tillbaka då för fem, fyra och ett halvt år sedan. Mm. Där kan jag säga att jag var naiv. För första gången liksom, i mitt liv väldigt ödmjukt säga att jag var naiv när jag trodde att det jag lämnade Mm. är vad jag gick tillbaka till. Det blev en ganska stor chock för mig att inse att det var inte Allt det jag lämnade. Men sen var ju diskussionen om hederskultur inte ens existerande när jag lämnade. – Nej, det var det inte. Så att, och det var ett mer välmående socialdemokratiskt parti. – Ja, det var väl kanske ett parti som pratade mer om arbetarnas rätt och det var liksom kollektivavtal och det var a-kassa och det var alla de här sakerna som fick Socialdemokraterna en gång att faktiskt bli ett arbetarparti. Sen så hann ju verkligheten i kapp Och då var man ju tvungen att börja hantera frågor som man kanske inte hade hanterat tidigare. Och där tror jag att man blev lite vilsen i vad är det vi står för, vad är det vi faktiskt har att hantera och hur har vi hanterat det, hur ska vi hantera det? Där blev det en liten krock. Ja, jag tror att det dels har att göra med att eh, sossarnas barn och barnbarn är ju Eh, akademisk medelklass eller till och med akademiska övre medelklass. Och, eh, det går ju inte riktigt ihop med deras värderingar men vissa av dem är kvar i partiet. och Då blir det ju lätt så att de lägger politik som kanske representerar deras klass snarare än en, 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 en arbetarklassen och deras klass är inte arbetarklassen. Så till exempel om man vill ha obegränsad invandring så är det väldigt, väldigt bra politik för storföretag och eh, familjer från övre medelklass eftersom man då kan kanske få billig arbetskraft. Men arbetarklassen ser ju inte det här, oavsett rasism eller inte, jag tror inte man behöver vara rasist, utan det är ett rent ekonomiskt hot. Ja men det blir ju, för man pressar ju ner lönerna på ett helt annat sätt med arbetsuppehållstillstånd och med människor som kommer, som inte bor i Sverige, som söker sig aktivt till Sverige för att ta arbeten, för att liksom sänka lönerna, för det vet ju arbetsgivarna om, ja. när vi redan har människor i Sverige som är arbetslösa och söker arbeten, men vill ha det på schyssta villkor. Exakt så. Samtidigt som det också är så att jag menar, de människor som kommer hit konkurrerar ju också om välfärdstjänster. Ja. Så det är ju för arbetarklassen kan man säga dubbeltrubbel. Mm. Men, och sen så har vi dem. Och sen så har vi det som du och jag diskuterade förra gången du var här. Och det är ju att sossarna har ju aktivt försökt skaffa sig en ny väljarbas. Som kanske är lite mer arbetarklass. Eller trasproletariat ja. beroende på hur, man, hur marxistisk man är. Ja, alltså en ny arbetarklass som kanske har väldigt svårt att komma in på arbetsmarknaden. Jag vet inte ifall man kan kalla det för arbetarklass. Men det är ju en, det är ingen överklass. Nej. Så är det ju. Och Det har ju också varit en utmaning att försöka få de här personerna att faktiskt inse vad Socialdemokraterna står för, och varför vi ska driva vissa typer av frågor. Nu är det så här, På sociala medier så är jag väldigt utmärkande att prata om hederskultur, jämställdhet, mäns våld mot kvinnor. Det är liksom de här tre begreppen. Sen kanske jag hoppar in i någon annan debatt här och där. Men när man är ute och möter människor, så är det ju inte de tre grejerna man sitter bara och pratar om, utan man pratar om hur funkar skolan, hur funkar mm. sjukvården. Hur funkar äldrevården? Och den kan man ju inte ens prata om, och liksom äldreomsorgen, för att där finns inte ens i de här människornas huvuden att man exempelvis ska... Min farmor som inte klarar sig själv kan inte sitta på ett boende, utan hon ska tas hand om liksom av oss. Det är väldigt mycket kulturkrockar, och den, de här kulturkrockarna var ju jag i direkt samtal med de här människorna, och försökte få dem att förstå, men det handlar ju inte om att kasta, din farmor på ett hem, utan det handlar om att hon ska få den vården hon behöver när hon är lite äldre. Eh, och Det är alla de här diskussionerna som jag inte ser att man... Nu ska inte jag säga att man inte har dem. Eh, jag ska bara säga att jag inte ser dem. Mm. Jag, jag liksom hör inte om dem och jag läser inte om dem. Eh, och Det var ju alla de här frågorna som jag till slut också kände att, gud, jag sitter och pratar med människor och försöker få dem att förstå varför det är så viktigt att vi inte ska exempelvis ha fri, öppen, när det gäller arbetsuppehållstillstånd exempelvis. Varför jag absolut med, liksom, tycker att det här är ingenting som har med Socialdemokraternas politik att göra. Det här är ingenting som vi står för, utan vi menar att människor som bor i Sverige ska ha tillgång till svenska jobb först. Men nu säger du vi, och det är inte längre vi. Jag vet, och jag, jag har inte riktigt kommit i att säga jag, för det är det det handlar om. Nu är det jag, för jag är helt... Men det är inte så att vad som har hänt är att sossarna har gjort dig för hedersförtryck. Det är inte därför du lämnar. Nej. Nej. Du tänker Nej. fortsätta jobba mot hedersförtryck. Ja, mm. jag gör det nu som oberoende. Där jag faktiskt har börjat få förfrågningar om att sitta i olika referensgrupper för att ta fram arbeten för hederskultur i olika partier. Uh, så att, uh, jag tror att jag ska gå tillbaka till varför, gick jag, varför gick, kom jag in med en sån kraft till Socialdemokraterna för fyra och ett halvt år sedan? Uh, för jag kände att jag höll på att tappa den helt och hållet i partiet. Uh, och det blev ganska enkelt för mig till slut att bara lämna, med tanke på att man saknar förtroende för mig helt och hållet. Och Jag kände att det är sakfrågan som är viktig, för hederskultur Varför är... saknar de förtroende för dig? Du verkar vara en kompetent att ja, En klar, det. redig person. Ja, det är min um... uppfattning. Det kanske inte är den bästa referens du kan få om du ska söka jobb inom arbetarrörelsen <laughs> i framtiden, men, men... ...– nej, nej, det kanske det inte är. Men jag tackar för det i alla fall, att du upplever mig som kompetent. Jag vill gärna tycka att jag har någonting att bidra med. Jag vet att eh, som svar på din fråga, för du vill ha svar på din fråga, jag ska sluta undvika den. Det är typiskt politiskt. Att inte ge svar. – fara, jag kommer tillbaka till den. – Du kommer tillbaka till den. Jag tror, som jag sa, det är anledningen också till varför jag lämnar. Det har med olika saker att göra. Jag är en person som jag vet hade förtroende för många medlemmar som inte syntes och så hördes i debatten. Jag vet att jag hade det där förtroendet där. Bland många, jag ska inte säga alla, långt ifrån alla. Bland många. – Jo, men vad är, det, vad, är det, vad är det de tycker brister i förtroendet? Är det ditt engagemang? Är det sättet du ser på frågan? Vad är, det, vad är det liksom som... Det är väl kanske mina lösningar och hur jag uttrycker mig. Jag är Så, inte, jag är inte politiskt in. korrekt, jag är inte politiskt korrekt överhuvudtaget. Eh, och... Du är islamofob alltså? Ja, <laughs> nej det är jag inte. Men jag uppfattas som det. är väl vad de säger det. om dig nu? Jag är både islamofob och nazist och fascist och rasist. Och jag, har, jag, är liksom, jag är ganska mångsidig sådär. Välkommen till gänget. Mm. – mm. uh, Och Jag tror inte att man inser eller förstår vidden av skadan som man gör när man utmålar människor till höger och vänster bara för att man kan och bara för att man känner för det. För rasist, för nazist och för fascist. – liksom... Det här är företrädare för vänstern som gör det på olika sätt. Ja. – Ja. och De har ju hela tiden haft slags skeptisk inställning till mig, att varför har du så mycket stöd bland högern? Mm. Varför stöttar de dig? Mm. Det måste ju ha att göra med Det är det som är roliga med den här delen av vänstern. De kan se på en invandrare direkt om den är rasist eller nazist mm. eller fascist. Mm. Och det gör... Eller islamofo. Och det gör faktiskt Alltså, just den grejen har Det har varit skitjobbigt att faktiskt ta det dag in och dag ut, år in och år ut, när det är just de människorna som man i liksom sitt dagliga arbete Motarbetar, alltså allt jag står för står ju liksom i rak kontrast till att vara en rasist, eller fascist eller nazist. Det som jag verkligen är, eh, det är ju att hålla mig borta, så, alltså så långt borta ifrån de typen av människorna och motarbeta de ideologierna med allt jag kan. Och sen så blir man kallad för det, det har tagit hårdare än vad jag faktiskt trodde att det gjorde. Just den här gruppen som har utsatt dig för det, de har ett ord för det här. Mikroaggressioner kallar de det för. Mm. Eller hur? Ja. Mm. Jag har funnit att de ofta är väldigt bra när de har gjort sådana där lister på härskartekniker, så blir de väldigt fort bra på att använda dem själva. Man kan nästan tro att de hittar på dem för att använda dem själva. Nästan. Så... Eh, men vet du vilka grupper det är då? Som har pratat sådär om mig? Mm. Eller? Ja, det är klart att jag vet det. Jag ser ingen poäng i att peka ut någon. Alla vet vad de har gjort och har bidragit liksom, till. Jag, har aldrig gått in i... jag gick aldrig tillbaka till partiet och började pyssla med politik för att liksom, kriga med någon på det sättet. Men det här är människor som krigar med andra människor i sitt eget parti. Ja, och jag tänker så här helt ödmjukt säga det att jag är bättre än dem och därför kommer jag gå ur det här bättre än dem. Så jag, jag är inte ute efter att bråka, jag är inte ute efter att uh, slå ner på någon och börja liksom prata skit. Eller... Jag, jag gör inte sånt. Jag har aldrig varit en sån, jag kommer inte börja med det för att de har... But how will you get your Revenge? Det är genom att fortsätta arbeta emot <laughs> frågan på ett sakligt och konkret sätt som jag hela tiden har gjort. Jag tror på saklighet och jag tror på ärlighet och jag tror på eh, en förändring sker genom kommunikation. Mm. – Men nu ju... snackar du om Sveriges största parti. – Ja, där fick nu du... ja. ja – Och där fick du inte verka fritt. Därför att det verkar nedsulat av en viss typ av personer som har en viss typ av ideologi, mm. Så... Hur ser du då inte att det partiet är något av ett problem om det innehar regeringsmakten och är fullt av sexistiska rasister som beter sig exakt som fascister brukar bete sig? Nämligen behandla människor med avvikande åsikter, gärna förankrade i verkligheten, som om de vore psykiskt sjuka eller förkastliga moraliskt. Nu ska vi också komma ihåg en sak, för jag tror att det är jätteviktigt, och det här är nog inte bara för Socialdemokraterna, utan jag tror att det handlar om alla partier. De företrädare som beter sig på det här sättet mm. kan omöjligen representera ett helt parti som har så många medlemmar. Det är det jag har försökt liksom ha i bakhuvudet, att om det är 10, 20, 50, 100 stycken som har varit rent av riktiga svin mot mig, Um, och men då... tänk om de inte representerar medlemmarna alls? Tänk om de representerar bara sig själva och sin egen inkomst? Jo ja, men det är jag menar, att man kan ju inte, man kan inte bandlysa ett helt parti på grund av den gruppen. Absolut inte. Jag pratar inte om att bandlysa politiska partier. Jag tror på yttrandefrihet. Däremot att ta bort alla partibidrag, det står jag 100% bakom. Det vet jag inte. Jag tror att det är ett viktigt inslag i en demokrati att ha kvar dem. Man måste ju kunna ha pengar för att kunna göra Liksom. Då får man det av medlemsavgifter. Medlemsavgifter får ja, man, man dra, genom att dra till sig medlemmar. Mm. Dra till sig medlemmar gör man genom att ha bra politik och kommunicera den på ett ärligt sätt. Mm. Inte genom att ställa sig på skattebetalarnas rygg och piska dem och sno deras kapital. Det är inte okej. Okay. Nej, och där kommer ju skillnaden i varför jag är vänster i grunden och du inte är det. Där. <laughs> där handlar det ju liksom om den ideologiska bilden om hur vilken sida man står ideologiskt. Uh, och där blir det ju för mig, alltså jag är ju fortfarande, jag tycker ju fortfarande väldigt mycket, jag har ju fortfarande mycket vänsteråsikter. Jag, jag har ju inte slutat vara vänster för att jag har hoppat av Socialdemokraterna. Nej, ja, jag ja. undrar vart ni alla ska ta vägen så fort ni upptäcker hur det står till egentligen. Ja, det finns ett gigantiskt missnöje. Det finns... Uh, ja, det måste det göra. Det gör det, men det som är... Det som är problemet är väl att jag, jag har fått en röst, en viss offentlig röst som har gjort att jag har kunnat kanske prata utifrån vad jag har råkat ut för. Sen finns det ju sju miljoner andra liksom, historier som också hade behövt liksom, komma ut och prata om hur de har upplevt, eh, hur de har blivit behandlade. Kanske inte sju miljoner, men... Eh, ja, men det finns säkert väldigt många. Ja, eh, sen behöver man ju hitta ett sätt att... Eh, kanalisera det och få det liksom att också uppmärksammas, hur det ska göras, det vet jag inte. Jag tror kanske att man saknar ett parti som inrymmer alla de här människorna som känner sig vilsna men inte hör hemma någonstans. Fast det blir svårt, alltså jag tror att det är så att vi har ju, alltså det finns människor, jag tror i stort så är det så att människor föds i tre grupper, över en normalfördelning. Mm. Man kan vara hierarkisk kollektivist, då är man konservativ vanligtvis. Eller så är man liberal, och då är man individualist. Eller så är man egalitär kollektivist, alltså vill att det ska vara en utjämnad grupp. Alltså där alla är så lika som möjligt. Och sen så har vi då de som är lite mer konservativa som vill ha gruppsammanhållning men tydliga gränser för varje så att säga, lager i kakan. Och Jag tror inte man kan göra så mycket åt alla gånger vad man känner för. Det var ju ett väldigt äh, litet synsätt att se den på. Det var inte så Kanske. jättestort, men jag hör vad du säger. Jag äh, vet inte om jag håller med riktigt, men äh, ja. – Det är en förenkling för mig mest. – Ja, precis. Det var en väldigt förenklad bild av hur verkligheten ser ut, för den är ju mer komplex än så. Men jag, jag hör vad du säger. – Ja, okej. Okay. Mm. Right. Vi, vi går tillbaka snarare till det ämne vi var på då. Mm. Uh, så vad ska du göra nu? Eh, alltså jag har ju ett jobb, det har ju jag haft hela tiden. Jag, jobbar ju, jag har ju aldrig jobbat för ett parti, jag har aldrig fått en krona för, från partiet. Alla tror ju att jag har gjort det här avlönat. Lite så. Eh, nej, jag har aldrig fått en krona av partiet, det måste jag vara övertydlig med. Eh, allt jag har gjort, allt jag har liksom skrivit, allt jag har pysslat med när det gäller politik och Socialdemokraterna har varit helt liksom utan pengar. Så. Eh, så jag har ju alltid haft ett riktigt jobb, inom citationstecken, eh, som jag har gått till på dagarna och sen har jag gjort det här eh, ideellt. Så jag fortsätter ju jobba nu. Eh, ideellt? Nej! Nej? Jag, alltså nu jobbar mitt jag Mitt vanliga min, jobb har du kvar? Mitt, mitt vanliga jobb har jag kvar. Och på grund av just den här eh, gruppen som har ställt till det ganska mycket eh, för mig så är jag väldigt varsam med att berätta vart jag jobbar. De lärde mig ganska många läxor i början, där jag blev uppmärksammad på att vissa saker ska jag kanske inte vara så tydlig med utåt, med vad jag gör och så, för att mina arbetsgivare ska slippa bli nedringda och för att mina arbetsgivare inte ska känna att de liksom är hotade och sådär. – Jag misstänker att det hotet fortfarande eh, existerar. Ja, – ja, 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 det mm. gör det ju. Så därför är jag väldigt, så jag har jag kopplat bort helt och hållet där arbetet jag får lön ifrån. Det som är avlönat. Liksom, det, det nämner inte ens jag överhuvudtaget. Så det fortsätter jag med. Men sen är tanken att jag ska fortsätta nu. och föreläsa, Jag föreläser ju jättemycket. Mm. Jag går runt och pratar om vad jag har råkat ut för. och Sen får man ta ställning till hurvida man tycker det är Någonting vettigt att lyssna på eller inte. Uh, och Då pratar jag om våld i nära relationer och jag pratar ju om hederskultur, hur jag liksom bröt mig loss därifrån och vad jag ser att samhället behöver göra beroende på vilken organisation jag kommer till. Uh, vilka tips jag kan tipsa dem om att jag hade behövt höra och veta när jag befann mig liksom i situationen att jag höll på att bryta mig loss. Så när det gäller kunskapsspridning uh, så är det vad jag kommer att fortsätta med alldeles oavsett. Och Sen så får vi ju se det andra liksom oberoende, ja men det att jag i, utan att ta hänsyn till eh, någon partibeteckning kunna säga precis vad jag vill nu. Eh... – Det ska bli intressant att höra. Men den här gruppen som har förstört så mycket för dig, som du inte vill nämna och mm. som hotet kvarstår ifrån. Hur ska vi då bli av med dem då? Om ingen någonsin vågar gå emot dem? Jag, jag bara undrar. Ja. För jag, menar, jag förstår att hotet är reellt. Jag vet inte om du är medveten om det, men en, en gammal poddgäst och god vän till mig som jag har gjort lite reaction videos med, ett fruktansvärt eh, juvenilt sätt att kritisera saker på, eh, men eh, tror jag rätt i tonträff, eh, fick honom dessvärre avskedad från sitt jobb. Nu vet jag inte vem vi pratar om, men David Eberhardt. Aha, mm. Ja, just det. Den debatten har jag följt. – Ja, och det är ju så att det blev ju massa som ringde då till mm. hans jobb. Mm. Och det är ju inte då patienter eller kollegor, utan det är ju poli politiska er. krafter helt mm. enkelt, som mm. organiserar sig. Mm. Ja. Och Så hotet är rejält men någonstans, någon gång, måste ju någon sätta stopp, eller? Hur? Uh. Hur ska det gå till? Jag kan bara säga kort, jag såg, jag såg den debatten och jag såg vad ni blev kritiserade för och att ni, så här, ni, kan, ni, ni tolkades på ett sätt som gör att... Jag exempelvis har ju också råkat ut för våld i mina relationer. Jag såg eh, vad ni sa och så. Det är klart att det kan uppfattas som förminskande av... Eh, jag ska inte nämna vad hon... Skådespelerskan eller om hon är författare eller vad hon är för någonting. och författare. Ja. Eh, det är klart att hon har rätt i sin upplevelse, att hon tyckte att ni satt och förminskade henne och det liksom kan ingen ta ifrån henne. Och Där tänker jag, man borde kunna kritisera varandra och säga att Aron, nu, nu var du en riktig, ursäkta språket, jävla skitstövel för att du säger så här. Jag tycker inte det var okej. Okay. Jag tycker du ber om ursäkt för att du liksom sårade mig på grund av det här och det här. Men så här, ett vuxet, mer inslag i det här, hela den här sjuka debattklimatet som har skett borde stanna där. Att, man liksom, att du kanske ändå säger att Nej, men jag står för det jag tycker. Och då får ju du fortsätta vara en skitstövel. Ja. Eller så säger du, okej, okay, men i och med att du verkligen tog illa upp på det här sättet, så jag ber om ursäkt, det var inte meningen att du skulle liksom bli så ledsen. Jag menade det här, exempelvis. exempelvis. Utan att man går runt och börjar prata om varandras, alltså med varandras arbetsgivare. Jag tycker det där är ett jävla o... Oh. Alltså det, det, det är... Det är sjukt. Jag har ju läst flera personer som nu har vittnat om att personer som tar illa upp på sociala medier och vad man skriver, Kontakta direkt arbetsgivaren. Jag fattar inte riktigt den, den eskaleringen som har skett i debatten. – liksom Det är man, ingen debatt längre om det sker. – Ja, för man, man, man kväver ju yttrandefriheten på ett sätt som man inte riktigt tror jag greppar. Att jag får säga vad jag tycker, men jag måste hålla mig inom en viss ram för att inte riskera att förlora jobbet, vilket jag själv hamnade i för fyra år sedan, där jag blev sparkad från mitt jobb också. Så jag vet precis. Och det hade ju också att göra med att jag under den perioden drev en viss sakfråga som vissa tog väldigt illa upp utav, där min arbetsgivare kände att jag klarar inte av att ha kvar dig, inte för att du inte är bra på ditt jobb, inte för att du inte sköter ditt jobb, utan för att jag liksom inte klarar av den dåliga eh, pressen. pressen som du medför som person. Och det ble då blev det liksom plötsligt personligt att det är jag som är problemet och inte sagfrågan som jag diskuterar. Att ta diskussionen med mig istället. Men om jag sköter mina arbetsuppgifter, fan får jag, alltså varför får jag inte stanna kvar? Mm. Eh, jag vill bara säga angående den där reaktionsvideon, att... Det är inte som att jag inte försökt kommunicera det här eh, temat, den här kritiken mot en viss ideologi när det kommer till jämställdhetspolitik, mm. eh, förut. Det har jag gjort på massa olika sätt. Jag har gjort en stand up special som heter Kön. Jag har intervjuat eh, alla typer av människor som har skrivit böcker om det här. Vi har ju Ivar Arpi och Anna-Karin Vindehams bok mm. där borta. Mm. Och så har vi, tror jag, Jan McVarish här någonstans. Och David Eberharts bok eh, eh, Det stora könsexperimentet. Så jag har ju försökt kommunicera och, och det är ju, för det första så är det så att då blockas man direkt, mm. eller så blir man utfryst, eller så får man nej på alla intervjuförfrågningar. Och det är ingen som vill ta den där debatten som efterfrågas hela tiden direkt. Och då hamnar man ju på en sorts lekskolenivå. Och efter det vill ingen ta någon debatt heller. Men det spelar ingen roll, för de vill inte ta debatten till att börja med. Mm. Till slut befinner man sig liksom, i en position där okej, okay, så ord räcker inte till, diskussion funkar inte, mm. de här människorna vägrar. Och någonstans måste du dra gränsen då. Det här är mina fiender. De kommer inte ändra sig. De är fiender. Det är vad de är. Kommer aldrig vara något annat. Jag vet inte vad jag skulle vilja kalla det för fiender, men... Men om någon ger sig på din försörjning? Ja. Vad är det då? Uh, människor som inte vet bättre. Människor som är ja, men väldigt ...– herregud, hur naiv får man bli, Maria? – Människor som är väldigt ensamma och människor som är väldigt tragiska och inte har liksom, något innehållsrikt liv. Det är så jag har försökt resonera. För gör man inte det, så blir det väldigt enkelt att man hamnar på en väldigt mörk väg. Eh, speciellt när man känner att eh, man inte har något stöd av det partiet man tillhörde. När man blir helt utlämnad själv, fastän man på begäran av partiet drev vissa frågor. Och sen så liksom, ja men, här, nu får du sköta det där själv, för det här blev lite för mycket, vi kan inte riktigt hantera det. Mm. Uh, och då var det så här. men okej, okay, jag gör saker för partiet och nu när jag sitter i skiten så har ni ingenting med saken att göra, förstår jag er rätt? Det, det blev liksom... Det var en ganska stor chock för mig, så jag säger till dig, du ställde frågan så fort vi började prata, vad beror eh, mitt avhopp på? Jag kan inte ge dig ett svar, för det finns säkert hundra olika saker som har hänt som har resulterat i att jag kände att, vad fan håller jag på med? Ja. Och Hur långt ska jag låta det här gå? För att jag brinner för för att jag är socialdemokrat i grunden och allt jag tror på, inte den socialdemokratin som finns idag, utan den riktiga socialdemokratin som växte fram som en motrörelse mot liksom, förtrycket som vi hade i det här landet. Och sen så blir man helt lämnad själv. Varför? För att jag säger vad väldigt många tycker och vad egentligen väldigt många vill uttrycka men inte vågar. Mm. För att man har skapat en debattklimat i Sverige där vissa saker, du ska hålla dig inför en viss ram när du pratar om vissa saker, annars är det inte okej. Okay. Mm. – Och nu är vi båda där, sedan länge i mitt fall. Mm. Och du, nu återigen på utsidan. – Jag skulle inte vilja säga att jag är på utsidan. Jag skulle vilja säga att jag var kanske väldigt naiv när jag gav mig in till Socialdemokraterna igen. Uh, och Det gjorde jag med förhoppning att gå tillbaka till någonting som jag trodde att jag visste vad det var, vilket jag inte gjorde. Och det, alltså, det, Den kritiken går ju tillbaka mot mig själv, att jag borde ha undersökt det mycket bättre innan jag gick tillbaka till partiet. Uh, så jag kan inte lägga över allt skuld på andra, utan jag måste se min egen skuld i det här också. – Fast det är väldigt svårt när man träffar övertygande människor. Sen finns det ju de som är cyniska och vet att de ljuger, men de flesta ljuger väl så att de tror sig själva. Liksom. Ja. Som du sa, du uppfattade Stefan som väldigt genuin. Och det gör jag fortfarande. Ja, ja. ja, och, och, ja, ja men jag säger, jag säger inte att han kanske tror på det han säger. Han, en människa kan vara fullständigt uppriktig och ändå säga någonting som är vansinnigt. Mm. Jag menar om någon tror att jorden är platt och säger det till dig. Mm. När du och jag är upplysta, mm. liksom människor vet att den är korvformad. Mm. Och, ja, den, men den personen kanske är övertygad och då kommer den ju låta väldigt uppriktig. Jag hör vad du försöker göra just nu. Vadå? Men du, du lyckas inte med det. Aha, vad försöker jag göra? Får mig att kanske tvivla på hans genuina svar. Nej, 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 nej absolut inte, verkligen inte. Nej, Utan, nej jag, jag, jag är uppriktig. Jag tror själv, för jag har stött på den typen av krigare på nätet, Alltså sådana här Twitter-människor som ger sig på en liksom. Som också återkommer år efter år så man förstår att de liksom är någon sorts hangarounds till lite större Twitter-stjärnor som kanske är engagerade i partiet. Mm. Och då är det ju så att när man börjar liksom prata med dem och är lite trevlig så kommer det ju fram rätt snabbt att de har inte så stor koll på vad de sysslar med liksom. Nej. De har man inte läst någonting, de vet ingenting, de bara mm. hänger på. De har fått den här religionen med sig från modersmjölken och ifrågasätter liksom inte. Mm. mm. Så nej, jag tror att Stefan kan vara genuint övertygad om att han har rätt. Mm. Mm. Han, du får inte glömma, han är väl adoptivbarn och mer eller mindre uppvuxen i arbete, Så mm. Den har väl givit honom allt. Mm. Mm. Ja. ja. men Jag tror att det är många av oss som känner så. Nu, är, nu har ju inte jag och Socialdemokraterna i modersmjölken på det sättet, i och med att jag är född i Irak och liksom kom till Sverige eh, som flykting. Eh, men min far har ju varit liksom vänsterpersoner, mitten-vänster. Väldigt mycket mitten. Så det är klart att vi har, vi har pratat mycket politik hemma och det är ju inte så att vi... Jag har inte blivit tvingad på något sätt, varken ideologiskt eller för att vi har suttit runt köksbordet och pratat socialdemokratisk politik. Jag är inte uppvuxen liksom i den kontexten. Men jag blev övertygad när jag gick till SSU och liksom satt på olika kurser och var på olika politiska möten, så var ju jag övertygad om att det var där jag hade hamnat rätt. Liksom. Mm. Men jag borde också, jag ska säga, jag är ju en person, jag gick med när jag var 15 i SSU, men aldrig hittills, inte ens varit på Bomersvik. Varför tittar du så konstigt på mig? Nej, men jag, jag tänker att det är väl väldigt få av Socialdemokraternas alltså ungdomsmänniskor som rekryteras till att åka till Bommersvik, det är väl elitinstitutet i princip? Ja, man hade många kurser, på min tid i alla fall, där man fick åka dit och man lägger ju ganska mycket kraft och möda faktiskt på att samla ungdomarna i Socialdemokraterna. Alltså man känner ju, man lägger mycket tid på att få ungdomarna att känna en gemenskap, en samhörighet. Det, alltså, allt bortom det politiska snacket är man väldigt duktig på. Så om något så tycker jag att ungdomspartier är väldigt viktiga när vi pratar exempelvis om de här samhällsproblemen som vi har idag. Hade flera ungdomar gått till politiska partier, alltså ungdomspartier, och varit engagerade i den kontexten så tror jag att vi hade sett mindre av bråkstakar ute på gatorna. Så att de så då, uppfyller... – det är din lösning, vi tar bråkstakarna och sätter dem i riksdagen Nej, nej alltså Jag menar så, här, man hade... Om man känner att man har en samhörighet någonstans, om man har det skitjobbigt hemma och man har föräldrar som inte är närvarande och eh, kanske lever i en förort där man känner att man inte har samma möjligheter till utveckling som andra eh, ungdomar, så är det klart att man ser kanske kriminalitet som en väg ut. Jag tror att ungdomspartier, alltså politiska partier med ungdomar, skulle kunna uppfylla en funktion i samhället som man kanske inte gör idag. Jag menar inte att man ska ta bråkstakar och liksom sätta dem i riksdagen, utan att det finns en väldigt... Det finns en god poäng med att engagera sig politiskt när man är ung. Eller om man engagerar sig exempelvis i en idrottsförening eller en annan förening, beroende på vad man har för intressen. Säkerligen. Jag gick ju inte med i något sånt och tittade på hur det gick för mig. Ja, eller hur. Det ja. hade kunnat gå bra för dig om du hade kunnat gå med i något sånt. Men pappa vad jag ville ha in mig i SSU när jag var 15. Din pappa? absolut. Jag var så här, varsågod, här är medlemspappret. De gör ju jättemycket för ungdomarna. Ja alltså... bara, du, de här töntarna, de tänker inte jag hänga ja, med. Ja, du, du var redan... Förlorad. Du förlorade redan då. Men jag säger att de gör väldigt mycket för ungdomarna, så det ska man inte förminska eller liksom... Uh, raljerar över. Det är det där min poäng är, som jag försöker få fram. Så. – Och jag låter dig göra den poängen, även mm. om jag inte håller med. Nej. Däremot så vill jag veta, för du tyckte jag såg förvånad ut, och då tänkte jag så här, okej, okay, vad tror du att är anledningen till att du inte kom till Bommersvik då? – Att det är en helt annan fråga, men jag ville ta det som ett exempel. – Nja, fast varit... du sa det på ett speciellt sätt. – Jag har aldrig varit den här sossen som har... Egentligen kanske platsat in. Det var väl det jag försökte få fram. Inte ens redan då var jag en sosse som platsade in. Tror du sånt är uttalat eller tror du bara det är någonting den där skocken känner på sig? Det är väl inte uttalat. Det kan jag väl inte säga att jag någonsin har hört att man har sagt att de här typen av personerna ska inte ta sig någonstans. Nej, det kan jag inte säga. Uh, men... Det är en sorts radar de har bara. Det är väl en kultur skulle jag vilja säga. En viss kultur. Antingen så liksom hänger man på den kulturen eller så gör man inte det. Och sen pratar man väldigt mycket om att man behöver göra kultursförändringar Men jag vet inte vem det var som sa det. Någon klok människa var det som sa att uh, kulturen äts upp. Uh, strategierna äts upp. Vänta, vad var det? Förändringarna äts upp av tiden det tar att göra strategier. Nej, det var det inte. Utan <laughs> uh -huh. kulturen Strategierna äts upp av kulturen till frukost. Det var något sånt, någon klok människa så Mycket snack, liten verkstad. Ja, ja. Eh, lite så. Mm. Eh, det spelar ingen roll vilka strategier och vilka förändringar man planerar för när det finns en kultur. Det är det jag som förstår. är kontentan. Eh, och den kulturen, då pratar jag liksom om det som sitter i väggarna. Det som inte är uttalat, det som är väldigt oskrivet, men som alla ändå vet eh, att det här ska vi förhålla oss efter. Och jag mm. har ju aldrig varit en sån som har förhållit mig till någon speciell kultur Nej, ja. överhuvudtaget, utan jag har väl kört min egen väg. och Det kan vara att man har upplevt mig som en ensamvarg och att jag inte är en lagspelare, vilket jag absolut inte ser mig själv som det. Eh, men kan uppleva som det, i och med att jag står för vad jag tycker och jag kanske tycker vissa saker som man inte ska tycka och jag säger det väldigt högt och jag... Eh... jag, jag du bara räknar upp ja. anledningar till att du inte ska vara med i Ja <laughs> Ja, ja. Massor av anledningar. Jag kan tänka mig att du ställde många näsvisa frågor. Ja, det gjorde jag ju. Jag kommer ihåg en gång när jag kom tillbaka direkt till partiet. Det här var väldigt roligt, för jag skrattar fortfarande åt det. Jag var ju väldigt involverad i näringslivet. för jag är ju, Innan jag gick tillbaka till politiken så var ju jag egentligen en näringslivsperson i Eskilstuna och känd som det. Eh, pysslade mycket med att försöka få företag att eh, växa. För, liksom, hur ska de anställa, klara sin kompetensförsörjning. Eh, det var där jag pysslade med och sen så gick jag tillbaka till, till eh, partiet. Så kom jag tillbaka så började jag prata om, eh, på ett öppet möte eh, socialdemokrater så säger jag, vi behöver prata om eh, små och mellanstora företag. Alltså deras förutsättningar att klara sig med att klara sin kompetensförsörjning, hur ska de anställa, eh, hur ska vi få in flera unga som inte kan eller vill studera vidare, för det är inte alla som vill göra det. Hur ska vi göra liksom för att få små och mellanstora företags ögon, såhär, glasögon på oss när vi pratar politik, så att vi också täcker in den målgruppen. Och jag kommer ihåg att man tittade på mig och undrade, vad pratar du ens om? <laughs> Det var så här, ja, alltså det är en ganska stor målgrupp. Alltså fyra och fem jobb är hos små och mellanstora företag. Men det är helt bortom dem. Ja, alltså det finns en politik för det, men det är inte en prioriterad grupp. Nej, det för att det är inte de som anställer fackligt anslutna i första hand. Fast de flesta små och mellanstora företag är faktiskt fackligt anslutna. Där ser man. Men är de en del av industrin då? Så att man får ihop kooperativet. Nej, alltså det är ju små och mellan stora företag. Då pratar vi ju alltså, eh, enmansföretag upp till 50-100 anställda. Eh, så att det är klart att det finns kollektivavtal och det är klart att det finns fackligt, anställd, alltså fackligt knutna personer på arbetsplatserna. Det finns ju lagar som reglerar eh, att man behöver ha Så varför är de inte prioriterade? Varför eh, existerar det inte i deras perspektiv? Jag tror att det är för att man har någonstans kanske stannat av i den här visionen om att vara ett parti för alla. Man är ett parti för en viss typ av grupp och sen så är man liksom väldigt beslutsam om att fortsätta ha fokus på den gruppen. Men jag menar att man behöver se hur förändringen i samhället har skett för vi har gjort en förändring från början liksom, 90-tal, om vi bara går tillbaka till det, eller 80 eller 50-tal fram till idag. Och man behöver hänga med i de svängarna och i den förändringen som har skett i samhället för att täcka in en politik som faktiskt drar in människor som man kanske inte tänkte på 30 och 40-talet. Men mm. de finns ju där ändå. Men jag förespådde en del förra gången du var här, mm. angående hur det här skulle gå mm. för dig. Mm. Och nu tänker jag göra detsamma för sossarna. Okay. Och Jag tror att de istället kommer klamra sig fast vid makten med alla medel. Systemet är redan riggat till deras fördel, de har byggt det. Och sen så kommer det bli stadigt sämre och sämre och då kommer de pumpa in mer och mer pengar i propaganda. Och Sen så kommer det bli sämre och sämre och sämre och sen så kommer det vara slut på varor i butikerna och folk kommer att bli arga och börja demonstrera. Men Aron... Och sen... <laughs> Ja, nej. Eh, nej, jag tror faktiskt inte att det kommer att eh, bli så. Okej. Okay. <laughs> <Okay. laughs> nej, jag tror faktiskt inte det. Jag tror att eh, de, alltså partiet kommer att... Eh, nu när vi har nyetablerade partier mm. eh, som försöker komma in i riksdagen och kommunerna. Vi har bland annat det nya partiet Nyans, eh, som kommer att eh, värva ganska många olika röster från alla möjliga mm. olika håll och kanter. Mm. Ja, jag lutar åt dem. Nej, det gör du inte. <laughs> eh, så tror jag att man kommer att bli tvungen, oavsett om man vill eller inte, att förstå att antingen så gör vi en förändring, eller så kommer vi inte att vara Sveriges största parti. Eh, och jag tror att det är nyttigt, för varje organisation eller parti, eller vad vi än pratar om, så är förändringar faktiskt inte, de är obehagliga. För en, alltså förändringar för alla människor är väldigt obehagliga, oavsett om det gäller att man ska byta bostad, eller att man ska köpa ny bil, eller vad det nu än må vara, så är ju förändringar väldigt eh, jobbiga för människor att hantera. Men jag tror att man behöver inse att antingen så gör vi en förändring, eller så kommer det här att gå rätt käpp inte... Exakt. Och det är det senare alternativet jag tror på. Men jag tror att en förändring kommer att ske och jag tror att eh, när den sker, det vet jag inte. Jag kan inte spå i framtiden. Vi lever nu återigen under kärnvapenhot. Mm. Mm. Om vår regering tog det på allvar, då skulle ju de informera hela befolkningen om exakt vad vi ska göra. Och så skulle vi ha övningar en gång i månaden antagligen. Där håller jag faktiskt inte med om. När det gäller försvarspolitik, en väldigt komplex fråga där man som regering och försvarsmakten och vår säkerhetspolis och alla som sitter och jobbar med de här frågorna dag in och dag ut. Eh, de vet vad de gör. Inte regeringen liksom per automatik, utan jag pratar liksom om professionen som arbetar med det här. Ja. Eh, och jag tror att man behöver lyssna på vad de säger och hur mycket information man behöver ge till befolkningen. Vissa saker kan man inte prata öppet om, just för att det kan göra oss sårbara. Jag förstår att vi inte ska säga till någon att vi har ett kärnvapenprogram. Det behöver du inte säga till mig. Jag vet inte ifall... Alltså jag, jag passar på den. Jag skojar. Men... <laughs> jag passar på den. Ja. Men jag menar att vi har en profession som jobbar med det här och som vet vad de håller på med. Och jag väljer aktivt och Det uppmanar jag liksom människor som också frågar mig, att faktiskt ha tilltro till att de vet vad de gör. Är det någonting som de vill att regeringen ska förmedla, så hoppas jag att regeringen också gör det. Men inte förstå. då. Ja, jag såg ju den här presskonferensen. Vilken av alla? Den, den första, när militären skulle gå ut. Det var, mm. tror jag, vecka två i mm. kriget. Mm. Och... Eh, han från Must, den andra killen, han ingav ju förtroende. Men mm. den första killen såg lite panikslagen ut. Han såg mm. ut lite som att han hade valt det här jobbet för att få fika i skogen med grabbarna. Och det här var inte riktigt kanske vad han hade tänkt sig, att stå framför 40 tv-kameror en gång i veckan. Nej, och där ska man också komma ihåg att de här människorna kanske aldrig trodde att de skulle stå framför en tv-apparat någonsin, i och med att vi bor i ett land som Sverige. Uh, där kan det handla om att man kanske inte är mediatränad. Alltså, det blev liksom, ja, uh, skarpt läge. Man är tvungen att man kan inte gå en kurs i en månad för att lära sig stå framför en kamera. Utan det är så här, du ska ge dig ut, du ska informera om det här, för du har det här, den ja. här befattningen. Så det, så här, och det är ändå är en kille inte. som har valt att liksom stå emot ett regn av kulor, så tv-kameror ja. faktiskt klara av. Ja, fast alla gör faktiskt inte det. Det är inte jätteenkelt att stå framför en kamera. Och Det är inte jätteenkelt att uh, stå och försöka liksom förmedla någonting begripligt uh, framför en folkmassa när man vet att man blir filmad. Det är jättesvårt. Uh, nu kanske man tar det för givet för att man har gjort det så mycket. Alltså att jag kanske har lärt mig hantera det varefter. Uh, jag var skitdålig på det själv. Jag tror inte att du har varit skitduktig på det direkt, utan att du har ju också bearbetat och liksom lärt dig det Jag är faktiskt en sån naturtalang, att jag var tvungen att öva in att bli sämre, sämre framför en kamera, bara för att folk ska tro att jag inte är liksom gudabenådad. Jag säger inte mer om det. Alla gånger vi har pratat, ödmjukheten själva. Men jag tror inte att man ska ta den presskonferensen som liksom ett hur vi är väl förberedda eller inte är förberedda eller hur seriös han var eller inte. Utan jag tror att själva liksom, intervjuerna kan vara eh, väldigt jobbiga och påfrestande för väldigt många människor. Så jag hade har... en yrkesmilitär här bara några dagar in i kriget och mm. eh, eh, det kändes tryckt. Det mm. verkar som att de har bättre koll än våra, vår regering har. Det är absolut. Sen men, är det ju enklare att sitta och prata med en person än att veta att man är bevakad och behöver verkligen väga varenda bokstav man säger för att det liksom, hela världen står och tittar på. Det är ganska jobbigt. Det är ingenting som många klarar av. Ja, men, men det är ju också så att så här, en stor del av den energipolitik vi har haft i inte bara Sverige utan större delen av västvärlden de senaste mm. 20 åren mm har ju spelat Ryssland rätt i händerna. Mm. Det är ju inkompetens på... Ja, det är ju monumental nivå, mm. faktiskt. Mm. Att inte veta att energipolitik är säkerhetspolitik. Mm. Ja. Och sen har vi ju inga arméer. Och mm. det här är ju någonting vi har varit medvetna om länge, att mm. och de är för små. Mm. Ja. Eh, och då tänkte jag att nu när det ändå skramlar lite med vapen i Europa, rätt mycket om man är ukrainare, mm. eller för den delen ryss verkar som så kanske ja men det här med klimatpolitiken måste tänkas om. Men nej, de kör på i samma fotspår. Och så tänkte jag att det här med genusvetenskap och alla tosserierna runt det kanske lugnar sig lite, men icke. Mm. De kör på samma ljusspår. Mm. Så jag vet inte riktigt vad som skulle krävas. Vet du, för jag har fått en stark övertygelse om, efter att ha varit inblandad i det ena och det andra, och... Både liksom suttit på möten, lyssnat, eh, följt nyheterna slaviskt varje dag de senaste åren. Jag har liksom landat i en övertygelse om att det är okunskap det handlar om. Det handlar inte om att man är dum, eller att man inte vill, eller att man försöker förstöra bara för att man liksom känner för det. Utan jag tror att mycket handlar om okunskap. Jo, visst. Men... Men Maria, jag är komiker. Mm. Ja, mitt jobb är att liksom göra små ordvitsar med könsord i. Mm. Ja. Eh, jag fattade det här långt innan den här krisen mm. och har sagt så offentligt. Mm. Ja. Många andra har sagt detsamma. Ja. Så då, ja, det är lite som det här med hedersförtryck, det är mm. inte som att det saknas kompetens. Och Någon gång måste man börja tro att människor kanske, om inte är illvilliga, mm. så är de i alla fall så pass egoistiska att de hellre tar en hög lön än släpper in dig och låter dig arbeta mot hedersförtryck och rasism. Mm. Ja. Och, och vad gäller att blanda in komiker i statsmakten så har jag alltid varit principiellt emot, men eftersom Zelenski ändå har visat att det verkar gå att. <laughs> så. så... <laughs> ja. Jag hör vad du säger och jag, jag, har, jag har ärligt inga svar. Jag vet bara att det jag har sett, det är en massiv okunskap om frågor som man, när det blir skarpt läge, är tvungen att skaffa sig kunskap om så här, i panik. Mm. Man är aldrig förberedd och liksom gör saker i förebyggande syfte. Mm. Och det är ganska symptomatiskt för läget i Sverige i stort, att varför arbetar vi inte hela tiden förebyggande i alla frågor? Mm. – Du kanske blir konservativ. – Du tycker det? – det. <här> ja, det, kom, det kommer väl med åldern för de flesta egentligen. <här> – Jag börjar bli lite för gammal för att inse någonting, men jag vet inte. Jag tror att hade vi haft den här förebyggande tanken i alla politiska frågor, så tror jag inte att vi hade suttit med så här mycket skjutningar. Jag tror inte vi hade suttit med den här hedersproblematiken. Jag tror inte att vi hade suttit med eh, de här vårdköerna som vi har. Jag tror inte att vi... Alltså det är så... Allt. Precis allt. Hade vi bara haft förebyggande arbete istället för att liksom bränna sönder oss själva med att släcka bränder när det väl Liksom dyker upp en fråga som det blir akut, att nu måste vi hantera det här och nu måste vi hantera det här. Alltså herregud, när pandemin bröt ut för över två år sedan, så tog visirerna slut på en gång. Ja. Jag samlade ihop människor, så här, frivilliga, skrev på Facebook, Hej, kan ni hjälpa till att skapa visirer Jag köper grejerna och så sitter vi och liksom gör provisoriska visirer så att vi kan åka ut med en till en ambulans, som säger att de inte har, har det, och de, det är de som rycker ut liksom, eh, och hjälper människor som har andnöd. Då sitter vi där och försöker liksom tänka, hur ska vi tänka? Ja, jag köpte handskar, jag köpte handsprit, såg till att alla var skitrena. Eh, och, och skapade vi en hel dag. Och så här, men förebyggande, hade vi kunnat tänka att pandemier sker då och då, oavsett om vi har varit befriade från det, så hade man redan tänkt på det. Såklart. Men det, det, det här förebyggande tänket som jag saknar i svensk politik, och den saknar jag från alla partier oavsett vilket läger det är. – Jag är helt enig. – Så det handlar inte bara om Socialdemokraterna, det handlar inte bara om Vänsterpartiet. – handlar... Nej, det här är en svensk kultur. – Det här är en svensk kultur. Eh, förebyggande, är, och jag tror att det handlar väldigt mycket om att man har inte sett så mycket misär i Sverige. Man har inte haft de här riktigt stora katastroferna. Krig exempelvis, det har vi ju inte haft, alltså de som lever idag har ju inte upplevt krig. Nej. Medan de... Norge, Danmark och Finland har, ja, fortfarande och sådana. Som de har, upplevt... har en helt annan beredskap ja. när det gäller olika frågor än vad Sverige har. Och jag skulle inte vilja säga att Sverige är onda på grund av det. Jag vill inte påstå att politikerna är dumma i huvudet på grund av det. Utan jag skulle vilja påstå du ser väldigt skeptisk ut, ja. men jag skulle vilja säga att det handlar om att man inte pratar förebyggande. Jag tror att det är det som är lösningen och nyckeln om man vill vinna. Alltså, på... växer du upp utan att möta riktiga problem och katastrofer, då blir du generellt väldigt dålig på att uppskatta risk, verklig risk. Mm. Du tror att risk är något helt annat än vad det är. Mm. Och Det tycker jag vi ser tydliga problem på i Sverige. Mm. Jag skulle formulera det lite annorlunda, men jag vill nog se ett väst i allmänhet och ett Sverige i synnerhet som går tillbaks till någon sorts första principer. Mm. Yttrandefrihet, äganderätt och när det gäller då stat kärnverksamhet. Armé är en kärnverksamhet. Mm. Infrastruktur är en kärnverksamhet. Sjukvård är det inte. Nej. <laughs> Nej, men alltså, akademiska sjukhus och militärsjukhus, det är en sak. Det är katastrofsjukhus. Mm. Men i övrigt så, jag är ju höger vet du. Eller? Ja, höger. Jag, är, jag, är, jag, är, jag är ekonomiskt höger. Och kulturellt... jag Ja, men jag tycker att kulturen ska vara fri och ekonomin får vara fri. Mm. Så mycket frihet åt alla håll som mm. möjligt. Och jag är ju progressiv. Mm. Jag gillar ju förändring. Mm. Men jag tycker kanske inte att staten alltid ska stå för den. Nej. Den sker ju av sig själv ändå. Mm. Det är ju en naturlag. Det skiljer vi oss åt. Men det är ju, som sagt, det är ju <coughs> våra ideologier. Men det, det krävs en ordentlig förändring. Alltså jag blir på riktigt oroad. För det krävs en förändring, en översyn över hur man pratar, kommunicerar och vad man arbetar med för politiska frågor och sluta släcka bränder när de väl dyker upp utan faktiskt börja någon gång göra någonting i förebyggande syfte att vi har sett det här komma. Inte vi har varit naiva. Jag är så förbaskat trött på den meningen. Mm. Jag också. Mm. <laughs> så att, ja. Det är, inte, det är inte gulligt när det kommer från en vuxen människa. Om det kommer från ett treårigt barn som kanske ätit för mycket socker eller försökt suga i sig liksom, ja. chokladsåsen för glassen direkt från tuben. Mm. Det är jättegulligt om den säger åh jag var naiv. Jag sen, trodde inte att det skulle vara dåligt för mig. Sen kan vi ju inte förutspå alla frågor, men vi kan försöka arbeta för att inte behöva säga att vi har varit naiva. Och ska vi ändå behöva säga att vi har varit naiva, då ska man också kunna visa. Vi försökte göra detta, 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 detta. Men det här liksom hände mm. ändå. Men då har man ju försökt visa att man har haft en plan, och så har man försökt justera den. Då kan man säga med stolthet, jag har varit naiv. Men nu är det så här, ja men jag har varit naiv i var och varannan jävla politisk fråga som dyker upp. Och jag orkar inte där längre. Nej. Vi får se hur det blir med Sverige i stort, Maria. Eh, med de orden så tänkte jag nämligen tacka dig för att du har kommit förbi dig konstruktiv kritik. För nu tänkte jag stänga av den här. Mm. Och sen vill jag fråga dig lite mer om den där gruppen. Off Mike. Ja. <laughs> ja. Tack för att du kom. Tack snälla. Tack för att du har lyssnat på dekonstruktiv kritik. Avsnittet gästades av Maria Hindalias och du hittar länk till både hennes Twitter och det förra avsnittet Maria och jag gjorde på aronflam.com i beskrivningen av det här avsnittet. Och länk dit finner du i beskrivningen av avsnittet oavsett vilken plattform du lyssnar på. Du som stödjer mig kan också njuta av mig på Youtube. Förutom min egen kanal gästade jag Hur kan vi? För att tala med Navid Modiri om den mycket berömda reaktionsvideon som jag tillsammans med David Eberhardt gjorde om Bianca Kronlöv? Jag gör mitt bästa för att förklara mig, så titta gärna på det. Stort tack till dig som stödjer DK oavsett om det är via Paypal, Patreon, Bitcoin eller Swish 0768-943737 0768, 943737, 0768 943737. Ditt bidrag gör att jag kan fortsätta. Och älskade public service, boken jag skrivit tillsammans med Jens Ganman, finns nu att förbeställa. Och vi har redan fått in över 3000 förbeställningar. Det är helt fantastiskt att det har sålts 3000 exemplar innan boken ens finns i handen. Stort tack till dig som förhandsbeställt ett exemplar. De flesta böcker av den här typen säljer inte mer än några tusen exemplar under hela sin livscykel. Så- vår bok älskade public service. Min och Jens Galmans bok. Och du som har beställt den här. Boken går till tryck torsdagen den 31 mars. Om allt går väl bör du ha den i handen första veckan i maj. Jag heter Aron Flam. Till nästa gång, ha en god tidsenhet.